tack så mycket. Kiki Bruno heter jag då och arbetar alltså på Försäkringskassan och jag finns på HR, våran HR-avdelning. Men jag jobbar för närvarande med lokalförsörjningsfrågor kan man säga och jag har då varit projektledare för vår etablering och flytt till kontoret på Telefonplan. Så jag tänkte att jag skulle berätta lite grann kring detta, hur vi tänkte och vad vi har gjort och sådär och sen så kan vi diskutera efteråt lite grann, kanske kopplat till det ni har pratat om här tidigare. Så här, jag har ju inte varit med och lyssnat. Men ni får gärna avbryta ska jag säga också medan jag pratar och sådär om det är någonting som verkar otydligt. Det kan det säkert vara. Då ska vi se. Vi sitter alltså på Telefonplan ungefär 1200 personer. Och det är blandade verksamheter. Det är både huvudkontor, stödfunktioner och handläggande delar då. Så att det är en mix av verksamhet kan man verkligen säga. Det här kontoret är ju då utformat ska jag säga också som ett kontor som ska stödja ett aktivitetsbaserat arbetssätt. Och det betyder ju då att vi inte har några personliga arbetsplatser. Sen kan jag säga också att kontoret är ungefär 24 000 kvadratmeter stort för er som har referensobjekt. Vi hade 34 000 inne i City där vi satt tidigare då. Och de här 24 motsvarar ungefär 20 kvadratmeter per person. Så att vi har ganska gott om plats kan man säga då. Det här är rörigt, men jag måste till den här också. Så, varför skapade vi då en ny arbetsplats? Ska jag använda det här så att det blir. Man kan ju säga så här att dels så, det var ju flera skäl då. Dels så förväntade vi oss kraftig hyreshöjning och vi har ju som alla andra myndigheter ett ansvar för att hålla nere våra lokalkostnader då. Därför att det huset vi satt i, jag vet inte om ni känner till det, men mitt emot centralstationen, väldigt nedgånget. Så det behövdes verkligen en total renovering och det kostade jättemycket pengar också att evakuera och sådana saker. Så att ekonomiska skäl fanns ju med. Sen hade vi då en dålig arbetsmiljö och lokalerna var liksom inte utformade utifrån den verksamhet på något sätt, utifrån ett verksamhetsbehov. Så att då letade vi upp och hittade de här lokalerna då vid Telefonplan. Och då flyttade vi också ut från stan förstås då, för att då, vi letade inte i cityläge längre då för att få ner hyran kan man säga. Vi är också så att Försäkringskassan bedriver ett stort förändringsarbete kan man säga. Så totalt sett, det som är viktigt att komma ihåg här när man nu pratar om det här som ett förändringsprojekt också, det är att detta är bara en liten del av vår stora myndighet. Vi är ju någonting på 12 000 och det här är 1200 och då, och det är dessutom varit sagt från början att vi bara provar det här nu på ett ställe. Så att man kan inte dra allt för stora växlar när man liksom satte in dem, eller hur jag ska säga, som ett verktyg i en större förändring, utan det blev lite sådär att vi provar, eller hur jag ska uttrycka det, lite otydligt faktiskt då. Men delvis beroende på att man inte kan saluföra framförallt att ett huvudkontor då håller på med någonting och sådär. Så resten av verksamheten liksom. Det blir jättekonstigt när man kommunicerar i en stor, så stor organisation. Då kan vi ta, ska se bara att jag inte glömmer något. Ni får verkligen hojta till om det är något som verkar lite oklart och sådär då. För att, en utgångspunkt då som vi har haft när vi skulle utforma det här kontoret. Det var ju då att en dag på jobbet består av så himla många olika saker. Alla har väl upplevt det här kanske att man går omkring och tittar i lokaler och det står bara en massa skrivbord staplade på varann och alla människor är liksom någon annanstans. Och då är ju själva utgångspunkten för så som vi har tolkat det här konceptet då, eller vad ska jag säga, det här med aktivitetsbaserat, att försöka skapa då fler funktioner som möter de olika typer av arbetsuppgifter eller grejer liksom som man pysslar med på en dag. Jag vet inte om ni såg, jag bara kommer tänka på det nu släpper jag mina, de här, jag är expert på det. På tv så var det ett inslag om vad folk gjorde på toaletten. Vi pratade nämligen om det igår i ett sammanhang. Var det någon som såg det? Ja, jätteintressant. För tänkte jag direkt, för att hos oss behöver man inte sitta på toaletten då, för vi har en massa andra utrymme nu då. Det var massa saker. Man sov och man satt och ringde och ja, jättekul. För att man inte hade någon, alltså man har ingenstans att gå. Då går man och låser in sig på toaletten. Jätteintressant tyckte jag.
Jag kommer ju till lite mer här hur det ser ut hos oss. Just det. Skillnaden då, brukar visa så här också då. Det här kan man säga är ett utsnitt ur en yta då på vårt gamla kontor, även om det inte såg ut riktigt så här då. Med alla de här skrivborden då som står så att varje person har ett skrivbord. Man har också en bokhylla oftast bakom sig, en stol och så finns det lite små mötesrum här och där då. Ganska så trist. Och så här såg det ju ut hos oss också. Jag vet inte, ni var väl också i Uggleborg? Ni satt väl också där? Ja, precis. Det såg ut så här, staplat på varann mer eller mindre och inte så mycket utrymme för att göra någonting annat då. Om man istället tar den där ytan och titta på den utifrån det här som jag just sa, att man försöker skapa då olika funktioner beroende på vad man gör på en enhet eller avdelning eller så då. Så kan man titta, alltså då har vi ut med fönster så här och ut med, alltså längst in i lokalen eller vad ska jag säga då, så har man traditionella skrivbord. Det ser inte exakt ut så här, men det är liksom en prototyp. Har man traditionella skrivbord och lite mer lugnare liksom koncentrationsarbete kan man säga då, ut med kanterna så. Och sen ju längre in man skulle behöva så här, eller ut ur lokalen, ju mer pratigt blir liksom, pratiga blir zonerna då. Och då kan man ha, dels har man ju förstås massor med resursrum då eller smårum så att man kan gå. Det har man ju alltid när man har, för det här är ju som öppna delar. Det är bara att det är olika funktioner, man försöker möta olika behov på olika sätt då. Och då är tystare här och pratigare här mot korridor. För att korridorerna går man ju oftast i också då. Och då kan man ha exempelvis projektbord. Är ju en sån möbel som vi har. Man kan ha höga soffor för småprat. Man kan sätta sig och ha små möten. Istället för att man står och hänger vid varandras skrivbord liksom. Och projektborden är ju som man jobbar tillsammans med någonting. Eller vi jobbar ju med lin också och har mycket såna här avstämningar och så. Och då är det jättebra platser. Dels ha sina lintavlor men också att kunna samlas varje dag. Cheferna använder de borden väldigt mycket till exempel för att bara kolla mejl eller bara stå ner. Man behöver liksom inte gå och sätta sig. Så det är principen liksom att man delar in lite mer i zoner då än att det bara ser precis likadant ut och att man har ställt upp ett skrivbord och en bokhylla till var och en. Du sa någonting om antal arbetsplatser i förhållande till antal anställda. Ja, precis. Skrivbord. Jag kommer till det. Vi ligger på ungefär 775 traditionella skrivbord då, i förhållande till de 1200. Och där har man då fått vara med liksom, och påverka det lite grann. Jag kommer tillbaka till det. Mycket mer, tror jag i alla fall. Jag har den här bilden. Den är ganska bra. Den visar lite grann, dels lite utgångspunkter då och sen också hur det kan se ut lite mer då i en sån här hemvist. Jag har lite bilder sen också. Men hela huset har vi då liksom delat upp kan man säga i hemvister och gemensamma ytor. Och hemvisterna, det är liksom arbetslandskapen då, eller ja, och de delade vi in efter dåvarande organisation. Och det betyder att de är väldigt, väldigt olika till sin storlek då. Därför att organisationen var ungefär 15 olika delar i form av staber och stora avdelningar. En stab kunde ju vara 10 och en avdelning 300 sådär. Men det var så vi gjorde, och vi kände också att det var så stort steg det här att bestämma att man inte skulle ha en egen arbetsplats. Så att vi valde bort att liksom göra på något annat sätt med hemvisterna. För att ni har varit hört talas om de här kontoren, kanske varit och tittat hos andra mindre företag framförallt. Då har man ju en zonindelning ofta i hela kontoret, och det går ju jättebra när man är 100 stycken. Men när det är 1200 så kände vi att det blir nog lite för mycket. Så att vi gjorde så, och så får man ta det här stegvis och utveckla det. Jag kommer tillbaka lite grann till var vi står idag, vad som har hänt med de där hemvisterna så att säga. Men så gjorde vi. Och då tog vi undan ytor först kan man säga, till gemensamma ytor. I det menar jag både konferensrum och olika typer av mötesrum, men också andra resurser som vi delar i huset då, i form av gemensamma ytor där vi tagit höjd för lite olika saker som man liksom inte kan ta höjd för i varje hemvist, för att det blir alldeles för dyrt då. Vi delar på en hel del saker som inte är resursrum bara då, och sen konferensrum. Så det finns rätt mycket sådana ytor skulle jag vilja säga.
Ja, det står ju där också. Och så man väljer man då arbetsplats efter behov, det har jag pratat om. Vad är det jag ska göra för någonting? Det är det som liksom styr då vilken funktion som är mest lämplig. Det ligger ett stort ansvar på mig som individ. Därför att om ni tänker tillbaka till den där ursprungliga, om man inte så att säga får det här att fungera, att man väljer en annan plats då, till exempel för koncentrationsarbete, då får man ju ganska lätt tillbaka nackdelarna med kontorslandskapen. För att det finns ju inte så jättemycket forskning, men det vet vi att kontorslandskapen, de här lite så här, de är ju inget bra då, de här med alla borden som står. Därför att du kan inte sära på det här då med prat och lite så, och riktig koncentration. Ja, du måste gå då till ett rum om det finns ett rum. Men här bygger man in funktioner. Dels som jag sa då, i en hemvist så kan man ju ha en zon som är tystare. Man kan också göra som vi, att man har olika typer av bordsskärmar som avskiljer liksom. Och då kan du ha ett val även inom hemvisten. Annars går man till ytor då som är tänkta för koncentrationsarbete. Men om det här är svårt, ja, ni förstår vad jag menar, då får man inte den där effekten. Ja. Fick alla samma behandling, eller var det någon som fick sitta i ett eget rum, typ GD? Nej. Alla samma behandling? Ja. Vår GD är ju nu inte kvar, men han går med sin väska och har bara ett skåp och så. Mm. Ingen har ett eget rum. Sen kan det vara så här, vi har ju personer som vi kallar det för särskilda behov. Man kan ju ha en funktionsnedsättning. Och det kan finnas någon som någonstans har varit tvungen att sätta sig. Men liksom, det är inte någon som har... Ingen har en personlig plats. Jag kan bekräfta att du säger vårt problem när vi nu sitter i kontorslandskap, det är när vi ska jobba koncentrerat. Ja. Ja, precis. Och det är just det som är en av finesserna. Vi kan komma tillbaka till diskussionen sen också, varför det är så svårt. Jag har liksom inga svar, men jag kan ju bara konstatera att det finns en risk att man bygger in då, om man inte får att fungera på något sätt då, så bygger man ju in nackdelen, det dåliga med de gamla landskapen, därför att de här hemvisterna är ju som ett kontorslandskap då, men det är ju uttänkt på ett annat sätt, och så ska man ju alltid titta på hemvisten i förhållande till hela huset, till resten, vad är det vi har där då? Jag kommer visa lite bilder sen så att ni ser, men det är en viktig grej liksom. Om man går på möte, då ska man rensa av sitt skrivbord. Vi tog ju fram spelregler, det var bland det sista vi gjorde då, för liksom överenskommelse för vad som skulle gälla. Då valde vi att inte ha med någon sån här tidsgräns. Sen vet jag att det finns några som har satt en sån själva, och då bygger de upp en egen konkurrens på något sätt då. För att dels är det så här att vi har väldigt gott om plats, så att det är inte ett reellt problem hos oss. Men vi har sagt att om man bara går ifrån en kort stund, eller när vi diskuterade liksom det här med spelregler, om man bara går en kort stund, man går på toa eller man bara ska iväg och sådär, då lämnar man grejerna. Men det är klart att ska man på ett möte och man kanske ska gå på lunchen och man inte riktigt vet hur resten av dagen, då ska man ju plocka ihop. Yes. Men vi har ingen sån här polisiär verksamhet för närvarande då, eftersom vi har gått om plats. Jag vet inte om det är några som har varit ute hos oss, men då det är det intryck man brukar få, att vi har rätt så gott om plats. Jag vet inte vad ni säger, men det är ju... Det funkar väldigt bra. Ja. Och jag har nog inte varit så duktig att plocka bort. Nej, precis. Och så länge det liksom inte är ett... Nej, men så länge det inte är ett problem. Ni förstår vad jag menar. Om det inte är så direkt konkurrens. Men att jag ska prata lite mer sen om vad vi står idag och sådär också. Vi ska väl skärpa till oss liksom, så att vi ändå etablerar en slags förhållningssätt till detta. Men att lämna grejerna över natten, det är absolut... Ja, nej, men det kan du inte göra. Clean desk ingår i det här liksom, med att man inte har en personlig plats. Och det är clean desk överallt. Mm. Ja. Det var det som var min fråga. Ja, det var din fråga. Okej. Ja. I hur stor utsträckning väljer man en ny plats varje dag? Jag tänkte, bara man kommer in här så väljer man ju samma plats. Ja, exakt. Precis. Och jag kan inte svara på det alltså, men det... Jag tror att de allra flesta försöker att inte ta samma plats. Men man har oerhört svårt att komma ur sin hemvist. Vi kan komma tillbaka till det. Det är det som är väldigt intressant, liksom, det här med hur människan fungerar. Och... Ja. Jag tänkte på det här, hur ofta man liksom
är tvungen att flytta på sig. Ja, man är ju inte tvungen på det sättet. Utan tanken är ju att du ska tänka efter själv vad det är du ska göra och på vilket sätt du kan möta det behovet då. Alltså på bästa sätt med de möjligheter som erbjuds här då. Är det så att du behöver sitta med några stycken? Vi har ju många som är som administrativa nav och så, och chefer och sådär. Och de kanske behöver sitta i någon liten grupp ganska nära så att man hittar dem alltid och så då. Då är det ju ingen som kommer med piskan och säger att nu ska du gå och sätta dig på plan 3 eller någon annanstans så liksom. Men det viktiga är väl att man hela tiden, att man tänker själv att om jag just ska göra de här sakerna nu, behöver jag verkligen sitta här eller får jag det utfört på ett bra sätt? Eller finns det en plats som är bättre när jag ska göra det här? Men det är svårt va? Därför att då är det ofta att man vill sitta med kompisar. Och även fast man kanske behöver sitta för sig själv då. Om man har svårt att koncentrera sig när man sitter med kompisar. Så det är jättesvårt. Men det blir inte riktigt så. Har ni fått ett papperslöst kontor? Nej, men där tycker jag vi är ganska duktiga. Och det tycker jag hör också. Det kommer mycket studiebesök. För att vår handläggning, vi har ju stora handläggningsdelar som sitter här ute. Den är för det mesta maskinell då. Den allra största avdelningen behöver ju knappt någon flyttkartong liksom. Utan man har ju inte några grejer liksom. Men vi har också de som har manuella akter. Bland annat de som jobbar mot domstolsväsendet. För där är man långt efter. Och då måste vi hålla på och skicka akter hit och dit. Men då måste vi också ha de där akterna och så, som jag har förstått det. Och det är likadant nere i Göteborg har vi ett annat projekt nu också. Så då måste vi ju anpassa oss och försöka driva på att de också moderniserar sig lite grann då. Men annars så tycker jag slängde mycket och det här, vi pratade mycket om det här med att dela information. Vi har ett bibliotek, man kan ställa sakerna där så att alla kan låna och titta. Att man behöver inte ha liksom samma uppsättningar av böcker överallt och så. Så att mitt intryck är nog ändå att vi har varit ganska duktiga. För jag vet inte vad du säger, jag har ju ett litet bollplank här. Jag tycker det också. Ja, det känns inte som att det är. Vi har också skaffat förvaring som är stängd så att man inte ser liksom heller, så det inte ser så stökigt ut då. Men alla har fått precis så mycket som man har äskat, eller vad ska jag säga, i hyllmetrar då för allt som är gemensamt liksom. Ja, men det som känns så bra, det att det känns verkligen som möjligheter och inte något alls tvång, tycker inte jag det. Nej. Upplever någonting så, utan bara omvända. Jag ser bara fördelar med. Jag ska se, ser ni här? Jag tänkte, men jag har nog pratat om det mesta. Det här är ju då traditionellt, det är samma struktur ungefär som det här. Här är ju traditionella skrivborden som står. Nu är inte, och man ser inte de här skärmarna då, men vi har då bordsskärmar liksom som är så här mellan om man vill ha visuellt så man inte vill se den mitt emot. Eller så har vi som bås så här då, och då är de också högre. Och då blir det ytterligare ett snäpp av liksom avskildhet. Och så har man det valet då om man väljer att stanna i sin hemvist. Eller att man sitter så här då och man ska prata med varandra liksom. Sen har ni, jag pratade om det förut, höga soffor eller fåtöljer. Det är också en funktion då där man kan sitta. Man kan ha små möten, två som sitter bredvid varandra till exempel fungerar så utmärkt. De tar ljud jättebra. Och man kan också ta telefonsamtal. Och sen projektbord, projektarbetsplats, runda mötesplatser har vi. De är bara också visuellt avskärmade så att säga, men inte ljudmässigt då, för det är bara tyg. Så man får tänka på där då att man kanske inte sitter och pratar för högt eller så, men det kan ändå vara så att man kan ha ett litet möte eller sitta tillsammans några stycken då. Just att man ska få den här variationen också ur ett hälsoperspektiv, för att det säger sig hela tiden det här hur farligt det är att sitta still på rumpan varenda dag. Och den diskussionen hade vi väldigt mycket också när det gäller de här särskilda hjälpmedlen. För att väldigt många har ju av oss också mousetraps och fotpallar och alla möjliga grejer. Och det är en sån här grej som kom upp tidigt så att vi snabbt hade en liksom ordnad process för det då. För att man, så kan man säga till medarbetare som är oroliga att ja, men vi håller på med det, vi ska ta hand om det liksom. Så samlade vi ju in alla de här behoven och, men vi, samtidigt så pratar vi mycket om att den här arbetsplatsen som vi nu bygger upp, den syftar till att det ska bli bra förstås, att man ska kunna arbeta på ett bra sätt, men också att man ska variera sin arbetsställning och röra sig mer. Och i förlängningen så borde det leda till att några av de här hjälpmedlen försvinner, för de är ju utvecklade för att du inte ska bli sjuk och skadad av att sitta still hela dagarna. Och eftersom det här kontoret har ju på något sätt ett annat syfte då. Men vi har tagit med alla de sakerna och så bär man med sig det om man har. Och så har vi gemensamma skåp
för förvaring av det, så att man inte ska känna bara för att man tycker att man vill ha många sådana saker ska man ta sitt eget skåp, för det är inte så stort. Och vi har personliga skåp som står då i anslutning till, jag hittar inte någon bra bild på dem här, anslutning till att man går in i hemvisterna, och de är bara 40x40x80 då, som står två på varandra. Det är det enda man har för personligt bruk då, men sen har vi rätt så mycket för gemensam förvaring. Men då blir det, om man har många såna här lite större grejer då, så tar ju det nästan all plats. Mm. Då ska vi se vad jag har kommit. Hur har vi då jobbat? Och det här är då våra 11 olika kanaler. För att jag har inte med den bilden på själva projektet, men projektet är ju stort. Det är ju dels liksom en byggprocess som man måste anpassa sig efter och hela tiden vara med och ställa krav så att bygget utformar lokalen så som vi vill ha den då, i så stor utsträckning som det är möjligt. Samtidigt som man måste förbereda organisationen för det förändrade kontoret och konsekvenser utav det. Jag vet inte, jag sa ingenting om våra beslut. Alltså vi har fattat beslut vid två tillfällen, kan jag säga. Det kan vara bra att hålla i bakhuvudet. Det ena var att flytta ut från stan. Och det blev väldigt turbulent kring det då. Men sen bestämde vi att vi skulle använda den flytten till någonting annat än bara liksom en transport från A till B. Och det var så den här tanken föddes, att vi skulle utforma kontoret då på ett nytt sätt, som ett stöd i att driva på våra förändringsarbeten då, när det gäller kultur och värderingar och sådana saker då. Mera öppenhet, mindre stuprör, ja men ni vet, transparens och sådana saker då. Så det är två olika beslutspunkter. Många som gör det här nu, de tar ju första aktivitetsbaserat, sen letar man efter en lokal. Men vi hade tur, för den här lokalen gick att utforma då, så att det blev bra. Men det, så det har ju varit många sådana, om man tänker så här, parallellprocesser. Men en är ju den här då, som man kan kalla, vi kallar det för implementeringsprocessen nu i Göteborg. Men det är själva förändringsdelen egentligen. Och då är det ju så hos oss att det är ju cheferna som har det ansvaret. Man är ansvarig för att liksom genomföra förändringar och få med sig sina medarbetare. Så att säga. Det ligger i chefsrollen. Men vi har ju då stött det också på olika sätt. Men cheferna står som nummer ett, och då har vi haft speciella möten med cheferna regelbundet, där vi haft flera syften, men framförallt att informera så att de hela tiden ska känna sig uppdaterade, men också att ta in olika teman som ett stöd i det här då. Vi har haft förändringsledare, vi har haft chefer med från andra kontor som har hunnit börja arbeta då, de som liksom låg lite före oss. Vad har man, har det blivit någon förändring för ledarskap och sådana här saker. Så att vi har haft olika teman också för att, som ett led i att förbereda, kan man säga då. Men det har ju inte varit obligatoriskt, utan det har ju byggt på att man som chef själv då deltar. Och vi är mycket chefer, många chefer som inte sitter på telefonplan, men som har medarbetare på telefonplan och så. För vår organisation är inte helt enkel på det sättet då. Så att, men det har vi gjort då regelbundet. Sen så har vi, det hade vi med också i det här beslutet, att man skulle få vara med så mycket som möjligt då. Så att när man, det var ju våra chef, generaldirektör, som beslutade om det här med aktivitetsbaserat. För det brukar han vara jättenotydlig med också, att det är ingenting man röstar om. Det går inte liksom, för man är inte överens, inte ens i ledningsgruppen var man det. Så att han satte ner den foten och så körde vi. Och då blev det ju viktigt att liksom den här implementeringen då, att förklara allt det här och få människor att förstå vad det handlar om. Och då har man gjort den här inredningen, när man, den här sån här hemvist då som man fick, då har vi har också varit en viktig parameter, för då har vi träffat alla verksamheter på det sätt som verksamheten själv har valt att möta projektet då. Och sen så har vi gjort den här inredningen då tillsammans med respektive verksamhet, eftersom de ser lite olika ut. Det är ju skillnad om man sitter och handlägger hela dagarna och har valt en mer stationär teknik, än om man jobbar kanske som jag gör då, är ute mycket och sådär. Det blir ju väldigt annorlunda. Så att då ser det lite olika ut hur mycket traditionella skrivbord man har till exempel. För då har man fått lite grann välja det då, fast inte välja varsitt inom ramarna då för det här liksom konceptet, eller vad jag ska säga. Men man ligger ganska högt på vissa ställen, upp mot 80-85%. Och det kommer vi testa i Göteborg och gå ner, för att det har ju visat sig att man är, även de är det är inte riktigt fullt då. Det är ju så, alltså man är, den oron för det här att man inte ska hitta sin plats,
den går igenom hela processen hela tiden. Men jag kan säga att det slutade då 7 januari när alla såg, oj, har vi fått ett större hus? För så såg det ut liksom. Så det var ju lite roligt faktiskt. Men så är det. Så det präglar det mesta. Sen har vi då IT-stödet, och där fick man också välja då, och det här är en sån här fråga som vi måste fortsätta diskutera, om vi ska fortsätta på den här inslagna linjen när det gäller våra andra kontor. Nu är det ju bara Telefonplan och ett kontor nere i Göteborg då, där vi har bestämt att vi ska göra det här. Men det blir ju väldigt svårt om man ska välja sitt IT-stöd, och konceptet bygger i vårt fall då på att man ska vara mobil och så väljer några en stationär lösning. Så det blev det ju knepigt sen när man kom på plats och insåg vad det fick för konsekvens när man hade gjort det då. Sen har vi haft en hemsida på vårt intranät där vi hela tiden har informerat. Vi har öppnade vår funktionsbrevlåda väldigt, väldigt tidigt. Precis när vi bestämde att vi skulle flytta från stan. Och då fick vi hela tiden in olika frågor som vi sen kunde göra. Då gjorde vi reportage. Alltså, det kommer ju alltid i början de här praktiska sakerna. Vad ska man äta? Var ska man parkera? Hur kommer man dit? Och så. Så då skickade vi ut folk och kollade det här långt innan vi skulle flytta. Men det blev ju ändå bra då. Vad fanns det för restauranger? Alla möjliga saker. Och sen har informationen förädlas och förändras under hela projektets gång. Det var inte en högfärg som tog fel tunnelbanelinje. Jo, men det var när vi öppnade på Jonas. Han åkte till Norsborg. Ja. Kom för sent till ledningsgruppen eller vad det var. Ja, det var lite komiskt faktiskt. Nej, också på den sidan har vi då haft jättemycket information och hela tiden försökt hålla det aktuellt och sådär då. Sen har vi haft frukostmöten. Och där, de har vi inte bara, alltså de har vi inte riktat till någon speciell grupp, utan till alla medarbetare, inklusive chefer då. Så att de har varit uppknutna kring olika teman då. Vad är aktivitetsbaserat arbetssätt? Vad betyder det här? Vad snackar ni om? Hade vi en serie? Hur är det med ergonomin? Därför att det är en sån här fråga som man blir orolig för också. Man ska inte ha sin egen skrivbordsstol och liksom, hur ska det här funka? Man kan inte ligga i soffan hela dagarna, då får man ont i ryggen och så vidare. Massor med sådana frågor som vi då har diskuterat. Haft med ergonomer och sådär. Vi har även haft hyresvärden med för att berätta om, ja, vad är det för något med ljus och ljud och alla sådana här installationer. För det är också sånt hela tiden. För, kommer vi kunna släcka och tända själva? Och, ja, men ni vet, massa sådana grejer. Så vi har försökt att möta upp så mycket som möjligt då. Sen har vi ordnat studiebesök i den mån det gick. Och det var framförallt för cheferna i första hand. Och för att man skulle få en bild av hur sådana här kontor kan se ut. Vad det här är för någonting. Men vi har inte haft så mycket och besöka, för det var nästan inga kontor klara när vi började då. Det var några små konsultföretag. Sen kom ju Vasakronan då med sitt kontor. Som var, de var klara för oss då, så att vi kunde titta och sådär. Men det har inte varit så jättemånga. Nu finns det ju jättemycket, men inte då. Fredagsmöten, det betyder att någon från projektet i första hand, jag då, satt på ett specifikt ställe en timme varje vecka. Så att man kunde gå med sina frågor då direkt till oss. Och vi, cheferna uppmanade också sina medarbetare att, ja, men är ni oroliga för att gå och fråga liksom hur långt de har kommit och vad de håller på med och hur det är tänkt och så. Och det var ganska uppskattat också. Det går ju så här i vågor beroende på vad det är för diskussioner då som är och vad man håller på med i projektet. Så kan det vara jättemycket. Sen kan det bli lite så här, och så kan det vara jättemycket till exempel inför flytten och i början med det här med aktivitetsbaserat och liksom. Men det tror jag var uppskattat. Klotterplank och utställningen, vi hade bra såna här väggar där vi hela tiden har satt upp då ritningar och så. Så hade vi en tavla, det var någon idé från kommunikation där man kunde få skriva vad man ville. Liksom, vad är det här för jävla skit ni vet? Eller det här är jättekul, vi längtar, vi vill också flytta dit. Det var lite olika sådär då. Ett sätt bara liksom att möta det här med all frustration som ändå, det fanns ju det liksom ganska mycket sådär ett tag. Huvudskyddsombud har varit med, personalorganisationer har varit med. Och sen har vi då haft workshops, utbildningar har vi haft hela tiden. Det finns massa utbildningar hos oss som coachande ledarskap, allt möjligt liksom, som stödjer de här sakerna. Men vi hade en särskild workshop-serie skulle man kunna kalla det, där, som var fokuserad på egentligen att dels beskriva så konkret som möjligt vad det här kontoret, hur det här kontoret skulle se ut när man kom. Vi levde oss in i en dag på jobbet liksom. Här kommer man in och, ja, men, och så där, kläder och alla grejer så praktiskt så där, med IT-stöd och allting. Och det här med för- och nackdelar eller
risker och möjligheter, eller kalla det vad ni vill, men att alla då fick liksom spy ur sig igen det här som man var orolig för eller inte gillade eller så, och men också försöka tänka vad finns det för fördelar med det här kontoret. Men det var grupper som inte hittade några fördelar, alltså det är inget att skämta om, så var det, det var bara så här. Men det går ju att våga. Det är bara att jobba på. Man kan inte göra så mycket mer. Vi erbjöd den möjligheten i alla fall. Och alla gick ju förstås inte då. Inte alla 1200. Men ganska många gick. Och det tror jag var jättebra också. Och i det sammanhanget så tog vi fram då de här spelreglerna som jag pratade om tidigare. För vi pratade lite om det. Plus att man får ju input då. När man träffar så pass många hela tiden i såna här workshops. Och då så gjorde vi förslag till spelregler. Och sen så skickar vi ut dem till alla chefer för att man ska kunna fortsätta den här diskussionen på APT och så. Och inte liksom lägga ner förberedelsearbetet då inför flytten. För att vi var tvungna att ägna oss åt flytten sen från november ungefär. Och då hade vi bara någon mer utställning kanske kring ja, hur ska flytten gå till och hur ska man märka. Och alla sådana saker, så här informationsgrejer. Men efter workshopen så slutade vi liksom, kan man säga, och la över tillbaka det där på cheferna. Och det gick väl så där, jag vet inte. Hade ni någon diskussion? Nej, precis. Jag tror att det var nog lite sådär. Har ni frågor på det? Ja. Jag bryter av med en fråga i alla fall. Cheferna då, men de har haft en visuell närvarokontroll tidigare. Hur gjorde de på nedplatsen? Hur gjorde de nu? Hur de har kontroll på vem som är där? Liksom? Ja, alltså det här, precis. Det var ju en sån fråga som kom upp jättemycket då i workshopen också. Som en risk att man ska tappa gruppen och samhörighet. Så här. Nu har det visat sig att alla går ju till sin hemvist. Ja. Så att, jag kan inte svara på det än. Jag tror inte att det är något större problem. Utan därmed vet jag att några chefer funderade ett tag då. För att det sägs, och vi har inte följt upp det här än, så jag har inga äkta data. Det sägs att man jobbar mera hemma. Och att framförallt bor på resvägarna i vårt fall då. Därför att jag tror att det här med läget, det är väl nästan mer turbulent än att arbeta på det här sättet. Alltså, för det är... Ja, bor man i Täby, ja ni vet, det är det där, så det kan det vara då. Och då. Men de har hittat former tror jag, så det är ingen stor grej än. Vad ska vi se, ja just det. Här har vi några exempel på också vad som, för tankar innan, vad som kom upp då. Jag har väl kanske pratat om det här, längre till jobbet, arbetsmiljön. Bra att jag får vara med och påverka. Det har vi fått mycket kredit för, kan jag säga, att vi har satsat så mycket på information och utställningar och öppna hus och ja, you name it. Vi har verkligen gjort det för att alla ska känna liksom att man ändå har kunnat gå på någonting och ha något hum om vad det här är innan man flyttar. Och som jag sa tidigare då, den största oron som också kom upp i de här workshopparna och överallt, det har hela tiden varit då att platserna inte ska räcka. Och med plats menar man ju då ett skrivbord, och när man lämnar på dagis så kommer man och då finns det ingenstans att sitta, för då har alla tagit de bästa platserna och så. Så var det jättemycket diskussioner, och det får man ju ha stor respekt för. Men det är bara att fortsätta att prata om att, ja så. Och sen som jag sa då, så vi har ju inte gjort någon neddragning för det aktivitetsbaserade arbetet. Vi har gjort en neddragning i samband med att vi flyttade. Och då hade vi inte bestämt hur vi skulle arbeta. Så att vi har ju ganska gott om plats då. Många andra går ju ner mycket mer. Vi har ju 20 som jag sa per person. Många andra, det finns de som går ner på 10. Alltså det finns ännu lägre. Och då kan jag förstå att det kanske kan, då kan det komma sådana reaktioner sen. För det har ju varit en del skriverier kring det också. Att man springer runt och inte hittar och så. Så att där har vi en väldigt stor fördel att vi har så här stort. Därför att det är ju en omställning och det är en process, och det kommer ta lång tid innan man får det här och liksom funka troligtvis då. Vi behöver säkert göra modifieringar. Och då tror jag vi har haft jättestor nytta av att vi har så här pass luftigt och stort. För hade det varit så att man hade känt sig liksom inklämd och inträngd, då är det inte säkert att det hade blivit så bra liksom. Så det är jag jätteglad för faktiskt. Och det drar vi nytta av nu. Om vi behöver förtäta eller någonting sånt senare. För det kan hända att vi behöver. För det måste vara lite puls också. Det får inte vara för tomt på kontoret. Därför att vi har ju möjlighet att arbeta på olika platser och sådär. Och kommer man in på kontoret så gör man ju det för att man vill träffas och vara med andra och så. Då vill man ju inte komma in till någon tom yta. Då kan man ju lika gärna sitta kvar i köket om jag överdriver lite. Ni förstår, jag tänker det. Så att, men det där jag återstår att fundera på. Ja, hur kommer det fungera? Vad är mycket frågor kring det här med regler? Och som ni har frågat också, liksom. Ska man städa och får man sitta hur länge man vill och allt sånt där. IT-stöd, där har vi ju mobilt då, eller man fick ju välja dem, men de flesta har ju bärbart.
svårt att släppa ner det skrivbordet, praktiska problem, det här med särskilda behov också, olika förutsättningar. Har ni några frågor på det? Man kopplar till det här som Marie pratade om tidigare, med vilken grad man kan förutse allt och ting som händer. Du har ju varit med i ett antal, men håller på i Göteborg också. Ja. Vet du vad som kommer hända i Göteborg, eller är det så att det blir olika varje projekt? Vad som de medarbetarna har olika problem? Alltså jag tror att det kommer bli... jag hoppas att vi ska kunna motverka det här med reviren lite mer i Göteborg. Vi har där, det är hälften så stort ungefär. Och det är mest handläggande verksamheter där. Det är inga såna här HK och stöd och så, utan det är ren handläggning och så lite stödtrupp bara. Och stödtrupperna har vi fått med på att dela en hemvist. Det är ett steg liksom. Och sen har de andra två stora då avdelningarna varsin. Och vi jobbar väldigt aktivt nu att man inte ska göra hemvister i hemvisten som man gjorde delvis på vissa avdelningar här när vi flyttade då. Så att jag tror att kanske att det kan bli lite bättre. Och, för det är en förutsättning för att man ska använda huset lite mer så som det är tänkt. Liksom. Och, det är mer det här med hur folk reagerar. Vet du hur de kommer att reagera? Vet du att du kommer att få frågor om att platsen inte ska räcka? Och ja, absolut. Det kommer komma samma fråga, ja. Det här med oron för platserna, det är jag säker på. De särskilda, det inte kommer lika långt. De särskilda behoven. Vi har bara dragit upp processerna nu så man ska kunna informera att vi kommer att hantera de olika sakerna. Men det kommer komma, det är jag övertygad om. Och liksom, hur ska det gå med den där stolen? Ska man hålla på att ställa in den varje dag? Alla de här praktiska sakerna. Däremot så har de inte någon frustration kring att själva flytten av alltså till platsen. För det är fortfarande betraktas som väldigt centralt i Göteborg och liksom, där har jag inte hört någonting. För det är en sån här grej som har legat hos oss här hela tiden och liksom bidragit till att många kanske inte riktigt känner sig helt bekväma då. Så det tror jag kommer, men det, precis, det är en intressant fråga, men jag tror det. Jag tror att det kommer vara ganska mycket likt, yes, det tror jag. När det handlar om det här med arbetssättet och omställningen. Ni har jobbat ganska mycket med att hantera motstånd och frågor och oro. Och sånt. Har ni sålt aktivt, så att säga, försökt att marknadsföra det här som en hip arbetsplats, modern, ungdomlig eller liksom, det här är... Nej, vi har försökt att sälja det på det här att välja, att erbjuda möjligheter att få bättre arbetsmiljö och där du också har det här valet då att själv kunna påverka var du sätter dig någonstans utifrån ditt behov och den arbetsuppgift som du ska göra. Och också det här har vi pratat mycket om, att om man då tycker att det är kallt eller varmt och man gillar inte de som sitter i närheten, så har man ju en jättefrihet här att välja någonting annat jämfört med när du har en plats bara på ett specifikt ställe. Du skrattar, men om man inte gillar. Ja. Nej, men liksom. Ja. Så att, vad var du sa mer? Jag tappade tråden nu. Ja, det är just det här att man kan ha en så att säga, lite mer en defensiv eller en offensiv så att säga, approach. Ja, men då har vi varit offensiva kan jag säga. Ja. Och även tagit in det här med hälsa. Jag har några bilder på det. Hur lång tid har jag? Ja, kvart över. Det var därför jag tänkte. Jaha. För jag tänkte att... Ja, jag visste det. Jag kan inte följa mina tanter. Vi får avrunda så smått och sen så kan de som vill veta mer ha möjlighet att... Ska jag bara ta det här då? Ja. Det där. Var vi, för det är lite grann kring vad som har kommit fram. I början ganska mycket kopplat till huset då. För att man inte hade fått ordning på värme och såna här saker. Och sen har vi inte varit jätteduktiga när det gäller belysningen. Och sol och sånt. Så vi håller på att rätta till det. Men det som vi ser nu. För det var någon som. Det är just det här att man markerar platser till exempel. Det finns alltså de som lämnar saker över natten nu. På stolar hängande och sånt. Om man stannar i handväst. Man använder inte hela huset som jag sa. Och sådär då. Men. Det här är de positiva. De står längst ner då. Men de allra flesta är ju väldigt nöjda. Och som sagt. Det är ju en process. Så vi får lära oss. Ska jag inte visa några bilder då? Därifrån? Visa bilder. Ja, gör det. Här är Pias mindmap. Jag ska inte gå in i den här. Men det finns en hjärnforskningsmodell som en av våra HR-strateger använder. Och då så stämde det jättemycket med det här synsättet. För det här är vad man behöver under ett dygn då. Och jag kan bara visa lite bilder. Här har vi det här med koncentrationsarbete. Då har vi läsesalar bland annat.
men som är ett sätt att möta ett sånt behov. Här får man aldrig gå in och hämta någon, här får man inte ha någon telefon eller något sånt. Utan vill man vara i fred, man vet att man ska göra någonting, man behöver koncentrera sig, man vill helt, vara helt, du ska vara helt tyst, då går man dit. Min kollega Torbjörn på förebilden. Sitter han där? Okay. Ja, det här är bilder som hon har fått lov, men vi brukar inte sprida dem, hon har fått lov att fota. Det här är från en hemvist. Ni ser ju att det är stora öppna delar då med de här skrivborden och bordsskärmar och så. Så det gäller verkligen att man funderar då vad man gör här. Här är hur man kan ha ett möte i en sån där soffa då. Här är från en gemensam yta som vi kallar för trädgården. Den är trädgårdsinspirerad. Här är det lugn som liksom ska styra. Och där har vi en sån stol och sen har vi ju ett rum för intid som vi kallar det. Det kommer nog här med sackosäckarna. Studion är också en sån här yta, det är mer för det här med kreativt arbete. Här har vi projektytor och sånt som man till exempel kan boka. Om man vet att man ska ha en uppgift och jobba med en månad till exempel, några stycken. Ja, men då kan man boka ett projektbord där uppe, så behöver man inte hålla på att ta ner alla sina lappar och så hela tiden. Istället för att man går in i ett rum och glömmer lapparna där, så ingen annan vågar gå in i det där rummet. Det gäller att få det att fungera, men möjligheterna finns liksom. Och här har vi också scen och så för spontana möten, det här med transparens. Det är helt okej att stanna när någon har ett APT där till exempel. Kan ju du också stanna och lyssna och kolla, aha, vad pratar de om? Så, vi använder den jättemycket. Här är café. Cafémiljöer är ju populära. Här är ju för kaffe, men man kan ju också jobba och ha möten. Och terrass kan vi också sitta och jobba. Man behöver vara ute. Här har vi det här. Bönerum brukar vi säga också. Alltså det är ju ett rum för kontemplation eller bara gå in och sätta sig. Det är bara en tjock matta, man får inte gå in med skor, och så har vi några sackosäckar. Vilrummen tyckte vi kunde också användas på många olika sätt istället för bara vara någon tråkig britt. Så då gjorde vi dem. Du kan samtal, du kan gå vila om du behöver, man kan ha ett litet möte, men det är jättebra att gå in och ringa och sådär. Och här har vi vårt gym också. Så, nu ska jag sluta. Jag lovar. Man kan gå och jobba, man kan gå på gåband har vi också. Ja. Och sen har vi ju tänkt att man kan ha gående möten, så mattan där man går har en annan färg också för att symbolisera det då. Ska vi lyssna då? Är det någon som hade ståkat med? Gick ut till Försäkringskassan och titta. Två stycken. Kan du ta med dig två? Ja, absolut. Tre. Mm. Ja. Absolut. Men då får ni komma överens om hur ni gör då, sen när vi är klara. Ja, men var är du? Och du? Ja, och den tre. Och du? Mm. Absolut. Ja. Tack så mycket.